Tjena Johan. Nej. Om du skulle beskriva dig själv med tre ord, vad skulle du välja för ord då? Ja, vad ska jag beskriva mig själv? Ibland är det ju svårt att beskriva mig själv. Har du något speciellt du tycker om att göra? Ja, det är ju, jag är ju mycket ljusspottintresserad. Mycket om Star Hammers. Brukar du gå på många matcher? Ja, men nu hörde jag när det var mot Karlskrona-matchen så tog de väck publiken och så blev jag lite ledsen och irriterad. Men det är ju såna här tider, sa de då ju. Så, så sport är en grej? Mm. Har du någonting mer som beskriver dig? Nej, det är mest sport. Jag gillar mest när det gäller mitt liv om jag ska... Men du är en, du är en sportälskare då? Mm. Du kan beskriva dig så? Ja, sportälskare. Du, är det första gången du ställer upp i Funkisfestivalen? Det är andra gången. När var första gången du var med? 2018. Vad var det för låt du ställde upp i då? Det var Sarah Finest låt Till dig, vad den heter så. Mm. Den tillägnades till min mamma som hade gått bort i cancer. Åh. 2016. Ja, vad fint. Mm. Jättefint. Ja. Nu kommer du ställa upp igen. Mm. Och då har du en annan låt. Mm. Vad är det för låt som du kommer sjunga? Callum Scott, You Are The Reason. Varför valde du den här låten då? Jag gillar mest någon låt som är fin att lyssna på. Och så ju, jag har hört hans låtar, Callum Scott, att många som sjunger den, Americans Too Talent. Mm. Så har jag hört några gånger att många av dem har sjungit den låten, You Are The Reason. Då tänkte jag att kanske ska man prova den på funkisen. En textrad i låten går ju så här: I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you. Mm. Har du någon gång varit så kär så att du skulle klättra upp för alla berg och simma över alla hav bara för att få vara med din kärlek? Mm. Har du det? Mm. Jag har hemlighet med en, men den är... Ja, förstå. Superhemlig. Ja. Då ska man inte berätta den. Nej. Har du något tips till publiken hur de kan fixa ett bra festivalmys? Bara sitt framför tvn och försök att heja fram och rösta eller någonting sånt. Se som det inte finns. När det inte finns några andra alternativ på att det där viruset kan försvinna fort, att det kan bli publik och så. Vem ska publiken rösta på då? Spelar ingen roll. Någon må bästa man vinna.